Sen så ser jag bara Jimmy balla ur och jag bara, det är säkert en del av showen. Yeah, det, Men sen så tror jag inte att det var det. Nej, det var det inte. Utan, <laughs> alltså, det var en del av showen att han fick rätt så fria tyglar. Jag, jag ville inte läsa igenom hans material innan och han fick göra lite vad han ville av det. Han hade en spot på typ två minuter att komma upp. Jag sa, gå upp och läs någonting. En dikt eller något liknande. Sen har han då senare tid snöat in på hinduism. Så han kom upp i någon sån kaftan och han hade målat med någon sån... Han har köpt någon sån lära från någon sån indisk flod och sådär som han målar i sin panna. Mm. Men det tycker jag, alltså för showens skull. Ja, jo precis. Så att han, så han hade förberett sig. Så jag så han sprang runt med en lapp och jag vet, vet att det var någon... Han läste den för någon som tyckte att det var lite så kul. Men det var någon form av hinduistiskt budskap då. Aha. Men sen så dricker han sig då berusad. Mm. Jag har pratat med honom efteråt, så då är det att han vet inte själv riktigt vad som hände där. Men då är det att först så går då Simon är i förband först. Sen är det en paus där folk går och köper öl och så där. Sen kör showen igång och då går först Arman och Hyper på, som är två andra rappare från min, från rappare i Samverkan som jag är med i och de ska köra då två låtar. Jag står liksom längre bak i lokalen, bakom en dörr liksom i köket, för att man kan inte stå bakom scenen på Babel utan man måste liksom gå igenom hela publikhavet, bli mm. eskorterad av vakter. Så jag står där, så jag hör inte så mycket mer än jag hör ju liksom basen i bitet. Mm. och jag kan höra vissa saker i bitet och känna igen ungefär var vi är. Och sen så är då första låten slut och sen blir det helt tyst och då fattar jag ingenting. Så vad fan? Tänkte så, är det något ljudstrul eller är det något som har liksom urartat eller så ehm. Men jag, jag, jag börjar oroa mig att det är något ljudstrul liksom. Jag hade sett innan på, på soundchecken att det fanns liksom lite kablar längst framme vid scenen, så jag tänkte det är någon jävla fitta som har dragit ut dem eller någonting. Ehm. Men sen så kommer då en vakt och frågar... Jag, jag frågar så, vad är det som händer. Då säger, då säger hon... Det är någon... Hon. <laughs> den säger, tänkte det. Hon, det är någon, någon bög på scenen. Är det någon del av showen? Och jag tänker, jag måste ju liksom så här Alltså det är ju en del av showen, men jag inser att han har gått upp fyra låtar för tidigt. Aa. Han ska upp i mitten. Han går upp efter första låten. Och det, Detta har jag då bara sett på video sen när han går upp eh, och Arman och Hyper sköter det ju bra från scenen. Liksom. Att de, mm. de är inte hotfulla mot honom men de försöker ändå få bort honom därifrån. Ja. Men han ska ändå läsa upp och publiken börjar då skandera så Bög Bör Bög mig. Och då blir han ju bara mer och mer... Hans ego fylls kanske ännu mer och mer. Förstås. Ja. Mm, så då börjar han... Då ska han läsa det när han sludrar och han håller på att trilla lite och sen sen, sen säger han, han, säger, han säger någonting om Jonas Gardell. Mm. Så Jonas Gardell är, är ju... Då är det någon i publiken som säger, skriker bög. Mm. Och då säger Jimmy, tyst! Inget sånt. <laughs> och sen säger han, eller jo, han är bög och en känd sådan. Och vad kan vi lära av det? <laughs> Så han sludrar, alltså, han vet inte vad han snackar om. Eh, som jag förstått det så var det någonting om det han, skulle, han skulle komma in på, det att Gardell har en kristen tro och så skulle han då komma in på att Jimmy har svårt att förlika sig med den föreställningsvärlden. Mm. Och så kommer han in då på hinduism den mm. vägen. Men det, det blir ju inte så. Utan han står då ett tag med det här pappret eh, och försöker läsa det mm. och, och liksom försöker stala <laughs> lite. Han säger, var var vi nu? Eh, sluddrar han fram och var på Hyper svarar, du har inte ens börjat <laughs> och, eh, eh, Sen till slut då så, så får A-man och, och Hyper lite nog, liksom, men de sköter det ändå bra. Nej, men du får, komma och, du får gå ner nu eh, med Så de liksom börjar fösa ner honom, men då sliter han sig tillbaka och, <laughs> och börjar till micken och börjar skandera. Donald Trump, Donald Trump, var på ett fullsatt Babel, började hänga med på, på den här Donald Trump-ramsan. <tryck> <Oj, oj, oj. tryck> jag uppskattar ju det, det jävla konstiga i det hela, liksom, mm. när jag ser det på video efteråt. Uh -huh. Sen kanske obehagligt om man tror att Jimmy är någon Donald Trump-supporter på riktigt och försöker <tryck> ja, för, för, för jag, med förstår, jag kan förstå hur han tänkte, för han ville kanske få igång publiken igen då. Ja. Yeah. Och så bara, men jag tar något som alla vet vad det <laughs> Nej, är, Jag tror inte liksom, det bara. finns... Jag, alltså, jag, det känns, jag tycker lite när man träffar Jimmy, han, han har ju aldrig sagt nästan något annat än obehagliga åsikt till mig. <laughs> men alltså, fast han, fast han säger det. För det första fattar jag att han, att han ballar sig. Liksom. Yeah. Men för det andra, när man ser på honom så blir man liksom inte... Man får ingen obehagskänsla av den anledningen. Utan. Ja, han är ju lite... Liksom, alltså, han är ju väldigt hamlös och liksom lite... Alltså han är väldigt rolig. Liksom. Ja, precis. Och sen är, alltså, att se så himla... Hela, hela kroppsspråket skriker liksom, jag kommer lägga mig på rygg om det blir slagsmål. Alltså, ja. det, han kommer liksom inte... Dela jo, han hade ju kaftan också. Jag tänker att det ja. är, Han var jag ju svinsnygg. Vänliga... Jag tänkte fan på det när han, han kom ihåg. upp på scenen. Fan vad, vad snyggt. Han såg ut som en snygg Ebbot <laughs> tyckte jag. Ja. Jo, han, han, han får till utstyrelsen och sådär. Ja. Men sen, går, ja, sen lyckas de få ner honom och sen så kör då Arman och Hyper en låt till. Och, och sen, sen är det dags för mig att gå upp. Så jag går upp då till min första låt, 'Siskingen'. Och då, är en vers in, så dyker han upp på scenen igen och börjar så här slå. Han svingar mot mig och sparkar mig i magen. <laughs> och då får Hyper ta bort honom och sen så, så kommer... Bror sen kommer vakten och dra ner honom. Men eh, alltså jag tyckte, jag, jag tyckte det kunde inte bli roligare än så. Ja. Eh, det var absurt och konstigt mm. eh, på alla sätt och vis. Om man tänker sig en homosexuell hinduist. En homosexuell, ja. en, en homosexuell nyfrälst hinduist som står och skanderar Donald Trump. <laughs> Plus då att han går ut till tonen av... Eh, hur är det nu texten går på? <laughs> Just det, eh, när han då blir bortförd av vakten så är det mitt i min, i den här Siss King-låten, där jag säger fuck bögar, fuck bögar. Nånting om heterosexuell, vad man ska vara, vad man ska vara, vad man ska vara. Då, då står hela publiken och, och hänger med i texten ju. Är man inte det kan man lika väl dra. så det måste vara en konstig känsla för vakten liksom. Att <laughs> ta bort honom. Men nej, det blev kul. Alltså, jag var väldigt nöjd med att jag pratade med honom så här efteråt. För jag var lite orolig dagen efter eftersom han druckit så mycket. Och vi... Men vi satte honom i en taxi. Han fick gå mm. ner och vila lite och sen satte vi honom i en taxi. Ja. Sen så fick jag tag på honom dagen efter rätt sent och då skrattade vi lite åt det.